Ett. Två. Kör! Vi är igång. Nordanåkers kanon invändigt. Vi har där på utsidan Bäckdalens Kiara. I tredje spår Toblerone Rolls. Snabbt fram där bakom nummer 6 Skumpa. Vi har också längre ner Lucka till Gulls Myras Bonsit. Vi har där invändigt fortfarande Nordanåkers kanon. Vi har där mellan hästar Toblerone Rolls snabbt från tillägget. Nummer 6 Skumpa. Invändigt där nummer 4 Bäckdalens Kiara. Stor lucka till 7 Gulls Myras Bonsit. Som stod på 12.40. När vi nu har de in i svängen med 3 Nordanåkers kanon hårt utsatt av 6 Skumpa på utsidan. I rygg på ledaren Bäckdalens Kiara. Där finns Toblerone Rolls. 7 Guldsmyras Bonsit följer som femte. Då pressar nummer 6 Skumpa på ledande nummer 3 Nordanåkers kanon. Tar över kommandot när vi nu går ut på den sista bortre långsidan. Då har vi Kajsa Holm bakom 6 Skumpa. Där bakom har vi med Isabella Jansson Wiklund med Nordanåkers kanon. Lucka till nummer 4 Bäckdalens Kiara och Nathalie Brunell. Där finns också Alice Sällstedt med Toblerone Rolls avslutar. Det gör Tindra Olsson Gullsmyras Bonsit. Samtidigt som vi öppnar 500 meter i trakterna kring 2.40 kan det inte alls vara. Då står det fel. Då har vi dem nu med 600 meter till linjen. Med nummer 6 Skumpa främst. Där bakom Nordanåkers kanon. Upp som tredje Toblerone Rolls. Där finns Bäckdalens Kiara Gullsmyras Bonsit. In i slutsvängen ledaren med några längder. 6 Skumpa har kommandot. Nordanåkers kanon försöker att haka på där bakom. Det är långt fram till en bortflyende nummer 6 Skumpa. Som nu har 400 meter hem. Toblerone Rolls är uppe som tredje. Närmar sig bakifrån gör även Gullsmyras Bonsit. Vi har däremellan hästar också. Bäckdalens Kiara. Nu när ledande Skumpa har 300 meter hem. Nordanåkers kanon försöker att jaga i kapp, men det är långt, långt fram till Kajsa Holms Skumpa. Toblerone Rolls är som tredje. Snabbt fram i spåren kommer då Gullsmyras Bonsit när vi nu har ledaren 6 Skumpa med dryga 140 meter till linjen. Kajsa Holm sätter sig till rätta, ser ut att vinna fjärde loppet för i år. Med nummer 6 Skumpa som i sin tionde start nu tar sin fjärde seger. Kajsa Holm äger från Hudiksvall. Sitter i sulken när hon går i mål med sin egen tränare. Nummer 6 Skumpa. Vinner före nummer 3, Nordanåkers kanon, och det blir hårdare om tredje mellan Toblerone Rolls och 7 Gullsmyras Bronsit.